Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Nyligen så gjorde jag en jättestor Ullareds haul och då visade jag er att jag hade köpt massa billigt smink på Ullared. Så idag ska vi göra ett fullt wear test på smink ifrån märket Claudia. Det är ett jättebilligt märke som finns på Ullared och ni kommer få ett wear test på det här. Jag har alltså moisturizing foundation ifrån Claudia. Jag har deras concealer. Jag har ett puder, highlighter, rouge och solpuder. Och jag tänkte att vi skulle testa det, sen kommer ni också få se hur det här ser ut efter att jag har varit och jobbat 8 timmar idag. Så det är alltså planen, jag tänker inte att vi skjuter upp det här något mer. Men först och främst så ska vi prata om en sak till som jag köpte. Jag köpte till 2 stycken olika såna här sminkvideor. Jag köpte då Claudia och sen köpte jag ett fullt ansikte med ett annat märke. Men jag köpte också de här. Det här är alltså Elegansas, deras makeup sponge 5 pieces. Och jag tänker att jag ska ta ut den här stora i alla fall och applicera foundationen med den stora beautyblenden. Det här kittet, om inte jag missminner mig, kostade 30 kronor. Ganska hård men inte jättehård. Det här kostade mig 30 kronor, så att jag hoppas att de är helt ok. Det var många av er som frågade om jag kunde testa dem när jag visade på min Instagram story. Så jag springer och blöter den här. Den är ganska rund och den är ganska firm, men inte super. Så jag går och blöter den och så får vi se hur den känns. Okej, så jag var blöt den och den växte ingenting. Den är alltså blöt nu som ni kanske ser. Men alltså den har inte växt någonting här i mitt hår. Så den här kommer jag inte tycka om. Jag blötte också en av mina favoritsvampar. Jag hann inte tvätta den för att jag ska iväg till jobbet. Men det här är makeup storage blending sponge. Men jag ska testa den här, men jag är väldigt... Det kommer inte bli bra. Vi börjar då med den här. Det här är alltså Claudias foundation. Och det här är deras moisturizing foundation. Ultra light formula, perfectly covers all imperfections. Den har vitamin E och no mask effekt. Och den här är då i färgen light. Så låt oss applicera. Jag tar lite här först på sidan. Färgen ser helt ok ut på mig. Oj, den ser ut att ha ganska fin täckning. Doftar lite så här stark typ tandparfym. Alltså den här är jättehård. Den här går inte att blända någonting med. Kolla bara, den suger bara rakt upp. Skippa svamparna hörni. Då kan ni lika bra använda fingrarna om ni ska använda en så hård sponge. Så här mjuk ska den vara att den följer ansiktet liksom. Helt ok färg. Ganska stark doft. Jag har ingen primer på mig eller så. Jag hoppas att den här kommer hålla uppe helt ok eftersom jag ska till jobbet. Men jag vill ju testa den i sin helhet liksom. Den har en väldigt skarp doft. Jag tycker att den ligger helt ok fint. Den har inte jättefin täckning, det har den inte. Den har snarare nästan ingen täckning alls, trots att jag tog relativt mycket liksom. Men det viktigaste tycker jag är inte egentligen täckningsgraden på så här billig foundation, utan det viktigaste är att den sitter fint, att den inte sitter kakigt eller sådär. Man kan alltid lägga med, alltså lägga till mer täckning med concealer och så om man vill. Men vi ska se här. Men den ser helt ok och fin ut tycker jag. Ni ska få se en närbild när jag har tagit på concealern också, alla blöta produkter liksom. Den ser ganska fin ut måste jag säga, inte liksom... Åh, inte på näsan ser den inte så fin ut. Okej, jag tar nog tillbaka det. Den verkar inte sitta så fint, den klingar verkligen till torra partier. Och en del partier ser torra ut fast de inte är torra, eller jag har inte upplevt att de var torra innan i alla fall. Den känns också ganska mycket på ansiktet. Men ingen katastrof liksom. Vi går vidare lite. Oj, slängde jag iväg highlighten. Men vi kommer till den. Vi kör upp på concealern också ifrån Claudia då. Den här är i färgen... det står inte. Men det var i alla fall den ljusaste då som fanns. Okej. Ljusaste var det. Jag kan säga direkt att den här doftar också. Den här doftar, alltså vad ska jag säga, den här doftar målarfärg. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Gud, vilken äcklig textur. Den här foundationen är inte att leka med hörni.
Oj, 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 kolla basen, jag vet inte hur mycket ni kommer se. Det ser inte hemskt ut, det är inte värdelöst. Det här är väldigt, väldigt, väldigt billigt smink. Så jag förväntar mig liksom inte helt fantastiskt resultat. Men allt blev mycket, mycket bättre efter att jag tog på concealern. Jag är glad att jag hade concealern mot foundationen, men den ligger ganska kakigt. På alla sådana här ställen, du vet, där man rör ansiktet mycket, runt munnen, runt näsan, i pannan och så. Men jag måste ändå säga att den här concealern är... Concealern är inte helt dum. Det måste jag säga. Foundationen har ju inte jättehög täckning. Som ni ser så skiner mina rodnader och sådär lite igenom. Men det är absolut ingen större katastrof om jag ska vara ärlig. Det ser helt ok ut. Om det bara fortsätter se helt ok ut, då kommer jag i alla fall inte skämmas på jobbet idag. Vi zoomar ut lite igen tycker jag. Jag körde igång utan att starta videon. Det här är i alla fall nästa produkt. Jag lyckades sätta nageln i det. Men det här är alltså Claudia's Compact Powder. Och det här är Soft Light. Jag tror inte att det fanns så jättemånga färger. Det fanns någon färg till tror jag. Men inte super super många. Så den här ska vi alltså då lägga på ansiktet. Det första jag kan komma på är att den luktar som... Ni vet sånt där smink som brukar komma i ett kit när man målar sån här stor Barbadox huvud typ. Så luktar sminket. Så det luktar liksom inte ens riktigt smink eller vad man ska säga, utan mer sånt smink som man inte ska på ansiktet, utan typ leker med dockor och så. Så det är kanske inte det bästa betyget. Jag tar min puff som jag brukar applicera, det är Tati Beauty's Blendyful. Och sen ser jag först till att det inte har lagt sig någonstans. Åh, vilket orange puder. Uh, så gött. Åh nej. Det kommer se ut som en Oompa Loompa lagom till lunch. Inte så bra färg alltså. Det här är liksom inte... Det är ingen som har den här hudtonen. Utan det här är rent av orange liksom. Ingen som är... Alltså ingen är så här orange. Men jag får i alla fall sätta T-zonen. Eftersom jag ska jobba då. Så måste jag se till att allting sitter ordentligt liksom. Det kan inte se ut hur som helst. Pudret, konsistensen på pudret är inte speciellt dåligt på något vis. Det känns bra, det känns som att det har satt ner. Det är färgen som det är mer problem med. Det kan ju också lite svårt att säga om det är allt det där pudret eller om det är concealern eller någonting under, du vet, att de kanske inte går så bra ihop. Men min bas ser faktiskt helt okej ut. Det måste jag säga, förutom färgen då, så ser det faktiskt helt ok ut. Och färgen brukar korrigeras lite nu när vi kommer lägga på solpuder och highlighter och rouge och så. Och jag hoppas att de är rätt bra. Nu ska jag fuska lite grann och ta, jag måste ha lite mist bara för att smälta ihop det här. Det ser väldigt kakigt ut. Så jag tar lite Smashbox spray. Och det är egentligen inte för att få det att hålla bättre, utan det är bara för att mista ner allting lite mer, så att jag har lite mer fukt, för det ser ganska kakigt ut. Så vi fuskar lite grann. Det ska inte påverka så mycket att det påverkar egentligen hur den håller hela dagen, utan bara utseendet på den lite grann. Vi ska gå vidare med Claudia's Bronzing Powder. Och det här är, den heter bara bronzing. Och alla som någonsin har sminkat sig vet ju att vi kan ju inte alla använda samma bronzing powder. Det här ser ut som en väldigt, väldigt varm och lystergivande solpuder. Så vi får se och hoppas att den här är bra. Jag använder en av mina favoritpenslar. Det här är Powder Deluxe från Hiccup. Ser ganska pigmenterad ut. Inte så farligt. Åh gud, det här luktar... Det här luktar parfym alltså. Jag förstår inte varför de lägger i så mycket parfym i dem. Det kan ju liksom inte göra att priset blir billigare liksom. Varför är alltid billigt smink så konstigt parfymerat? Förstår ni? Så här billigt smink alltså. Men ganska ok färg för mig. Måste jag säga. Jag är som sagt lite osäker på hur mycket färger det var. Det var väldigt, väldigt utplockat. Man kunde, det fanns inga tester och så eftersom det är corona. Och jag hade inte, hade det funnits tester så hade jag inte rört dem. Men det var svårt att avgöra ibland vilka ja, men vilka färger helt enkelt som passade mig. Men den här såg ändå ok ut tycker jag. Jag lägger lite mer så att jag bara ser bronsad ut och inte orange, tänkte jag. Vi får se. Jo, men den här var väl ändå ganska fin tror jag. Jag måste ha en närmare spegel också och dubbelkolla. Den här var inte alls dum, måste jag säga. Applicerade fint, inte superpigmenterad. Lite lyster utan att vara glittrig. I think I like it. Alltså solpudret var faktiskt inte alls
dåligt, utan det var faktiskt till och med ganska bra. Skulle använda igen, tror jag. Vi går vidare med blush. Blush, och det är också ett lystergivande sådant, det är ett ganska neutralt rouge. Jag tror jag tar samma pensel. Också ganska pigmenterat, men inte jätte. Fin färg. Luktar inte riktigt lika illa som det andra. Det blev, mitt ansikte blev ju mycket bättre nu med lite rouge alltså. Mycket mer liv i ansiktet när man lägger på rouge. Ja, vad ska jag säga? Det är mycket lyster i det här. Alltså, min kind fick väldigt mycket mer lyster. Fin färg på mig. Den här heter då Macaroon förresten. Blusher Macaroon. Helt ok, ganska fint till och med skulle jag säga. Och så avslutar vi med lite highlighter då. Och då kommer jag att använda min favorit highlighterpensel just nu. Det här är Anastasia nummer A23. Nej, oj. Plast. Oh, lite kall för... Oh! Det var mycket highlighter, men lite kall för den här looken kände jag. Men det var en fin highlighter. Den blir bara lite isig liksom. Herregud. Men inte ful eller? Den var väl till och med ganska fin. Jag ska bara tona ner den lite för att den är ganska kall liksom. Och det hade jag gärna haft den lite varmare egentligen. Till den här looken. Men det ser ganska ok ut skulle jag säga. Jag ska göra klart mina ögon och det bara. Och sen ska ni få se hur allting blev innan vi fortsätter med check-in. Okej, så så här ser basen ut. Jag tycker att det ser helt ok ut måste jag säga. För det var en bas som kostar kanske under 100-lappen i alla fall. Så tycker jag att det är en väldigt, väldigt bra bas. Så här ser den alltså ut. Jag återkommer när jag kommer hem från jobbet. Det kommer vara ungefär 8 timmar senare. Och så får vi se hur det här sminket har hållit under dagen. Hej hörni, nu är jag tillbaka hemma och det har gått hela dagen. Jag har jobbat och jag har varit ute och ätit med Fredrik och druckit ett glas vin. Så, nu ska vi prata lite om den här basen. Överlag så är jag ganska oljig överallt faktiskt. Det kan vara lite kombination kanske med svett. Det är väldigt varmt ute, nästan 30 grader varmt. Jag har jobbat allting, vi gick hem nu precis och hade handlat och så. Den är absolut inte lika dålig eller katastrofal som jag trodde att den skulle vara. Efter första applikationen i morse. Den har faktiskt verkligen smält in i min hud. Den är lite kakig runt mun. Lite kakig runt näsan. Men den har inte direkt skavt av någonstans. Lite här i pannan. Men som ni ser så är jag väldigt, väldigt varm. Och jag tror att det är jag som typ såhär ni vet. Har dragit bort lite värme liksom. Men överlag så sitter den jättefint. Jag är faktiskt väldigt chockad över den här. Framförallt så måste jag säga att pudret upp, jag tittade ordentligt i uteljus på jobbet så. Jag upplevde inte alls att den kändes speciellt orange. Och nu liksom när allting har smält ihop. Så måste jag säga att det här faktiskt är ganska nice. Så om ni har en väldigt, väldigt liten budget på såna här grejer. Då tycker jag definitivt att det kan vara värt att testa. Eller om ni är väldigt små och ska börja med någonting nytt. Så de får helt enkelt godkänt, men inte mer än godkänt. Det som jag gillade bäst måste jag ändå säga är concealern och rouget. Rouget var jättefint, även highlighten var jättefint. Även om den här färgen var i det kallaste laget för mig. Så tack så mycket för att du tittade på den här videon. Jag svarar jättegärna på några frågor nere i beskrivningen. Nej, nere i kommentarsfältet om det är så att ni har några. Annars tackar jag för mig, tack så mycket för att du tittar. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!